Starkt försvarsspel där på offensiv planhalva. Filip Fredriksson i nästa läge får inte Ljunggren Eriksson tag i den. Sanchez. Divin kakkosivisoonan seuraava kotipeli sunnuntaina 4.9.16.00. Vastustaja on Santa. Där det här kommer Ranjerovic till Avad. Spelas mellan BK Forward och Barcelona där BK Forward har besegrat Barcelona med 3-0. Start från dagens matchvärld, Trädgårdsaffär Helle. Inbytte André Timonen där, men i nästa läge så är Josimar Sanchez med, och det är för många Nyköping.